snabbköpskasse. I kvarteret där jag bor, hon är så vacker och min kärlek är så stor. Jag går och handlar flera gånger varje dag. Hon tar betalt, jag känner mig så bra. På morgon när jag vaknar försöker jag komma på om det är något jag behöver så att jag kan gå. Yeah.